Men god dagens hörni och välkommen till en ny video. Idag så åker vi. Alltså som vi har längtat. Det har varit nedräkning nu i princip hela året. Hela hösten framförallt. Vi sticker till Thailand och ja, vi ska borta nästan 7 veckor. Så att den här morgonen har bestått av fixa det sista med packningen. Och när man ska borta så länge, ja men ni vet, tömma kylskåpet, se till att man faktiskt kommer hem till ett rent hem utan tvätt överallt. Kolla igenom packlistan, det är mycket som ska med. Men lite kosttillskott och sådana saker tar ju mycket plats i väskan det med. Så det är vad jag har gjort idag. Vi har klivit upp i tid, fixat allting med hundarna. Våra 2 små vovvisar ska min syster ta hand om så de får mysa med moster. Lite resplaner då. Idag, vi sticker till Köpenhamn idag. Så jag tänker att jag ska låta er hänga med när vi flyger till Köpenhamn. Vi kommer bo en natt på hotell där för att sen kunna ta ett direktflyg från Köpenhamn till Bangkok. För övrigt, alltså hitta en skankigare sminkborste. Jag har faktiskt köpt en ny, men inte börjat använda den än. However, vi kommer vara i Pattaya första veckan. Vi har märkt när vi reser i Thailand att så här i början av december, det är för övrigt den 30 november dag. 1 december, första advent imorgon. Men vädret i alla fall, nere mot Koh Lanta, Phuket där nere, är inte riktigt liksom sylvast i början på december. Så att vi gör så att vi tar första veckan i Pattaya för att säkra sol, bra gym dessutom. Och sen så kommer vi bege oss vidare. Alltså det ska bli magiskt. Jag jobbar ju. However, jag ska försöka ta på mig ett ansikte. Jag är inte den som gör mig i ordning särskilt mycket för att flyga. Jag fixar fejan, men sen är det mjukisstress för hela slanten. Så att jag ska pilla på med det här, fixa sista packningen. Och sen så är det bara att ta farväl till hundarna och sticka iväg till Arlanda. We are on the go. Och har en otroligt snäll vän som kör oss till flygplatsen. Bara en sån sak, så här en lördag. Men då blir det ju en buckla här uppe. Nej. Alltså jag är så jävla hungrig. Tredje försöket. Ja, jag tror den här som väntar. Ja, visst var det damma. Fjärde försöket. Fingers crossed. Nej. Sjätte försöket. Vad fan? Det kan jag säga det. Mission accomplished. Då ska jag berätta för herrskapet att jag tror att Anton har frågat Sebastian 10 gånger om man har med sig allting. Om man har med sig mediciner, om man har med sig pass, om man har med sig plånbok, telefon, laddkablar, kläder, allt. Rubbet. Och vi pratar också om det på vägen ner i hissen. Vi har nu fått in väskorna i bilen och ska sätta oss. Nej men då har han alltså glömt plånboken. Men vi får väl se det som så att det var ju bra att han kom på det nu innan vi har åkt. För att hade det gärna kunnat hänt på flygplatsen, för det har ju hänt förr om vi säger så. Så att ja, vi kan ju be till Gud att det är att alla andra saker som han säger är i väskan faktiskt är i väskan. Den som lever får se. Men ja, bra start kan vi säga. Vi är bara män. Ja, Vi är bara män. det är bara män. Men han är faktiskt väldigt lösningsorienterad, det ska jag ge honom. För att som sagt, det här har ju hänt förut och det mesta brukar ju gå att lösa längs vägen. Men plånboken kan ju vara bra så här innan man ens har tagit sig iväg. Känns det som en avgörande grej. Ja, vad kul. Nu är det huvud eller klang. Och bilarna är rena. Fan, det var lite roligt ändå. Sitter och lyssnar på den här jävla låten. Ja, men den går hela tiden. Är man en fena på att packa eller är man en fena på att packa är frågan. Vad stod det? Exakt 20 kilo. Nailed it! Nej, jag tror det. Ja, då har vi tagit oss igenom säkerhetskontrollen och som vanligt skulle jag vilja säga så fastnar i min väska. Det är ju alltid random kontroll på den av någon märklig anledning. Men den här gången var det telefonen de ville se. Och all elektronik, men det är alltid någonting. Men jag visar gladeligen upp. Vad är inte viktigare än säkerheten? Nu ska vi se till att jag måste köpa parfym. Ska du ha något? Vi ska handla lite på taxfree. Döda lite tid och sen gå och sätta oss i loungen. Så häng med!
Sådär då hörni. Flygningen gick ju väldigt smidigt faktiskt. Det här med att sitta i lounge innan man flyger, det är liksom helt plötsligt trevligt att döda tid på flygplatsen. Kontra att stressa och springa runt och sitta på en obekväm stol utan bord och så vidare. Så att sitta där, traska bort i god tid innan, precis innan man liksom behöver och sen bara sätta sig och flyga iväg. Sjukt skönt. Nu har vi i alla fall kommit fram till hotellet och det visar sig att det ligger liksom på flygplatsen. Skit nice. Så att väskorna gick fort att få. Traska bort hit och ska vi se vad vi har fått för rum. Så en liten tour för vårt lilla boende för natten. Här ska vi bo, tänkte jag säga. Inte på toaletten givetvis, men det här är väl godkänt älskling. Till och med skrivbord. Inte för att jag hinner jobba så jättemycket innan vi sticker, men utsikt verkar vi också ha. Det kommer vara så skönt imorgon eftersom att vi faktiskt bor på flygplatsen, så är det liksom gångavstånd för att gå och dumpa väskorna imorgon och vi flyger ändå hyfsat skön tid. Typ 12-1-ish. Så vi kan sova ut, käka frukost, checka ut, gå och lämna väskorna och sen drar vi. Så att, men det känns som båda vi får ganska lite energi just nu, så vi ska försöka gå. Det finns en matbutik här i närheten så vi ska traska bort, handla lite och sen tror jag att vi är kväll. Eller hur? Så att vi får sova ut. Sen tar vi oss an söndagen och reser vidare. Alltså jag är så jäkla taggad. Jag bara längtar tills värmeväggen slår mig i fejan och man känner luftfuktigheten bara tjoff. Det ska bli så skönt. Men dag 1 får vi säga är en wrap. Och sen så tar vi oss an morgondagen med nya tag och är redo för en redig långflygning med svullna fötter. Men det kommer att vara värt det. Ja, men jag sov också faktiskt ganska skönt. Konstigt nog. Första gången jag behövde faktiskt inte rulla ut ur sängen. God morgon söndag. Vi pratade just om att det är helt sjukt att vi har sovit så bra i natt med tanke på att vi brukar ju sova bra hemma. Men den här sängen var faktiskt väldigt hård. Och trots det så har vi sovit väldigt bra. Jag fick in över 9 timmar. Jag tror Sebastian inte har sovit så här många timmar i sträck på. Alltså det måste vara månader. Garanterat. Han har sjukt svårt med sömnen. Han har legat som en klubbad säl och bara sovit igenom hela natten. Jag vaknade i morse givetvis då när man försöker sova ut. Vid typ 4 och vid 5. Men jag tvingade mig. Och det löste sig så att 9 plus timmar lyckas jag ändå banka in. Och grejat till fejan som ser ut som en människa. Så nu ska vi ner och käka frukost. Och väldigt skönt att ha en lugn morgon innan vi ska bege oss mot incheckningen och flyget. Så lite frulle på det här så är vi människa. Så frukosten intagen och jag passade på att ladda kameran och ladda alla extra batterier så att vi inte ska åka på någon kamerabatterihaveri här, utan nu är vi garderade och utcheckat och klart och packat. Så nu ska vi snart till gaten och det här gillar man ju. Det finns en liksom bagagetagsautomat på hotellet så att man slipper trängas där borta. Så vi ska skriva ut taggarna nu och sticka och lämna ifrån oss bagaget. Behöver passen så nu måste jag lägga ner här. Tack. Så nu har vi kvistat bort till loungen. Det här är väl kanske inte den bästa loungen vi har suttit i. Men i alla fall skönt att ha någonstans att sitta. Så vi skulle gå bort till gaten snart för det är inte så jättelång tid kvar tills vi flyger. Så nu laddar man ner lite filmer och serier för säkerhets skull och ser till att man har musik i offline mode och jada. Men det var en liten avstämning i alla fall. Så vi vill kvista bort. Så att de tummarna nu. My god. Ja, vi laddade deluxe. Nej, vi hörs. Så där då, hårdare och på plats. Och en liten välkomstlink. Ingen aning om vad det här är, men det smakar sött i alla fall. Hur som haver. Lite nice och lite business. Det är under vår brunstad så det känns som att när jag ska sitta där i 10 timmar så kan man flyga skönt. Tycker att min älskling i alla fall. Vi skulle ju faktiskt åka ekonomi. Och sen satte vi oss och insåg att packade sittare var inte så jävla skönt. Men det var inte fullbokat här så vi uppgraderade och nu har vi space. Och kommer också kunna ligga och sova. Och det här, alltså, jag menar, på riktigt. Här, egen liten skärm, ringa på klockan. Man kan fälla ner hela det här sätet så att man kan ligga och sova. Nej, det här kommer bli bra. Ser fram emot att flyga helt plötsligt istället för att sitta helt intryckt. Det kommer bli nice. Tack älskling. Väldigt bra beslut.
Här ska vi nog finnas. Ja, det är bara backarna. Hoppas att vi får tillbaka våra telefoner och våra pass. För de är viktiga. Det ska bli så skönt. Touchdown Thailand. Äntligen älskling. Långflyg. Nu ska vi bara igenom passkontroll och hämta väskorna. Sen jävlar är vi framme. Alltså värmeslaget som slår en i ansiktet när man kliver ut på flygplatsen, det är helt jävla fantastiskt alltså. Och alltid när man kommer till Thailand så är det ju liksom inte riktigt fullt fungerande. Man tar en sån taxilapp och går till, vi fick en taxi som var längst bort i kön, alltså verkligen längst bort. Nej men det är ingen i den taxin. Får vi gå tillbaka och ta ett nytt klick och då får vi en kölapp på andra sidan, hela vägen längst ner på andra sidan. Men nu så har vi hittat våran taxigubbe, så gullig. Han creddade Sebastian och så Big Boss. Det första som hände så. Nu ska vi bara få han att se men vart 17 ska vi åka och vart är hotellet och vilket hotell, för det finns flera med samma namn så. Men förhoppningsvis så kommer vi på rätt väg. De är väldigt gulliga och tillmötesgående här så det ska nog gå bra. Spännande i alla fall. Ja, vi har precis konstaterat att man har ju inte direkt akklimatiserat sig. Fy fan vad varmt det är. Men nu ska vi sticka och käka lunch. Förhoppningsvis så är stället vi hittade förra året kvar. Det är det bästa med Thailand. Det är väldigt enkelt att hitta bra mat. Nej, det verkar fan inte vara öppet. 9:35 är klockan. 9:35, det var lite stenstängt. Ja, the mission continues. Nej, det är öppet 10. Vad var klockan? Halvtimme kvar att döda. Mission idag blir att hålla sig vaken. Att vi båda är skitslitna och jättetrötta och jetlaggade. Men vi tar en sväng på affären och dödar lite tid så ser vi sen hur långvarig det blir. Så sizen på det här äpplet, vad fan är det frågan om? Kan vi kolla på det här? Alltså, det här är ett normalt äpple. Mutantäpple. Helt sjukt. Så, en liten house tour. Vänta, jag ska inte vara med. Så, en liten house tour. De har bara en läcker frukt där uppe. Det ska durianer som fan, alltså det stinker bajskorv. Det här är gott folk, är det som stinker. Fy fan alltså. Den äckligaste jävla bajskorvsfrukten som finns. Durianer, det är riktigt äckligt. Vad vill du ha då? Vad sämst? Kycklingen är helt stenhård och jättetorr. Ja, en sväng på nattmarknaden tänkte jag säga, men på kvällsmarknaden det är typ det vi har orkat med idag. Vi är båda däckade och är helt klubbade från jetlagen, men så kan det bli. Nu har vi i alla fall hittat middag och alltså på riktigt, det bästa med Thailand är att det finns riktigt bra mat för ingenting.
Alltså den här kyckling- och risportionen kostar alltså 60 baht och det är 20 spänn. Ja, 20 svenska kronor kyckling och ris. Det är taget. Efter det här så gör vi kväll för idag. Mer än så här blir det, men det är förtvivlade och pigga imorgon. Jag ångrar mig, men lite efter beräkningen så är det alltså 15 spänn till. Lappat och klart. Var riset sådär? Ja, men det är värt. Den här lilla bebisen är här varje år. Hon var så. Men på dagens tisdag i denna underbara värme. Alltså, fy fan Britta. Det här är härligt. Märks i alla fall att undertecknad inte är en vanvloggare. För att jag vaknade ju 05 i morse och fattade inte vilken dag det var, vart jag var. Varför jag skulle upp eller någonting. Man är helt upp- och nervänd med tidsomställningen. Men en annan har ju lite jobb att göra, va? Så att jag klev upp. Och gnuggade sömnen ur ögonen och satt och pepprade jobb under hela förmiddagen. Hade givetvis kunnat filma det, men det slog ju inte ens. Alltså det fanns inte ens, kom inte ens på tal i mitt huvud att plocka med kameran. Men jag satt ner i lobbyn och hittade ett riktigt bra ställe där jag bara kunde sitta för mig själv och lyssna på mina små såna här gamla vågor i lugn och ro. Så att jag fick iväg jävligt mycket jobb i morse, sjukt effektivt. Och sen så, ja, har jag kommit upp hit och väckt min kära man som fortfarande är helt däckad efter det här. Det tär fan på krafterna. Vi båda har jobbat extremt hårt innan vi åkte hit. Väldigt många timmar och så. Och det är långa dagar, mycket jobb, mycket stress, fix och ja, men hundarna ska packas och ens egna grejer ska packas och man ska se till att allting är i ordning när man ska vara borta så länge. Så det tär. Så han har fått sovit ut, jag har jobbat och ja, nej men alltså jobb eller inte. Det här, det spelar ingen roll. Alltså med den här utsikten förstår ni själv. Alltså titta på det här. Nu ser man inte så mycket hur jag har en palm rakt i. Han var en sväng i poolen också faktiskt. Så att jag har börjat jobba på bränna. Jag ska försöka pressa något jävligt den här semestern. Den här resan. För att komma hem med en riktigt bra bränna i alla fall. Men ja, så att dagen har i alla fall halvvägs startat. Så att vi ska sticka iväg och käka lite lunch. Och lösa ett gymkort. Fixa med lite kosttillskott. Jag plockar med jättemycket från Optimize, men det kommer inte räcka för hela vistelsen och det är lika bra att bunkra upp och vi är en kosttillskottsbutik här som är riktigt bra. Så det är väl det som står på agendan idag. Lite lunch, sola lite mer och ja, bara ta det lugnt och lösa gymkort så att jag har träningen i hand. Inte mycket mer än så den här tisdagen. Möte ska jag också ha. Jag ska jobba lite mer givetvis. Så det blir lite möten med teamet, lite mer jobb på eftermiddagen. En lugn och skön dag. Det är faktiskt den stora fördelen med att vara egen och jobba med det jag gör. Att man har sån laptop-lifestyle att man kan boka med sig jobbet överallt. Visserligen aldrig ledig, men det är självvalt och jag älskar mitt jobb. Så att lemas problemas. Som sagt, det här med att ha palmer och värme och framförallt solljus. Det är ready to die for. Det är en ynnest att vara här. Så ni får hänga med. Vi ska gå och käka lite lunch. Lite kyckling och ris i vanlig ordning på vårt vanliga ställe. Jag vet inte om jag sa det, det gjorde jag säkert. För vi kommer vara här en vecka. Sen så ska vi bege oss vidare till nästa ställe där vi kommer vara åtminstone 4 eller 5 veckor i alla fall. Nästa hotell. Så jag tänker att jag filmar i alla fall idag. Så har ni fått resan hit. Ni har fått se vart vi bor någonstans och liksom första dagarna. Och sen så ska jag försöka filma lite när vi hittar på lite grejer längs vägen. Vi ska i alla fall försöka klämma av en bio innan vi åker härifrån. För att VIP-bio i Thailand det är någonting för sig. Så att förhoppningsvis så har vi en liten biovlogg också. Annars blir det nog lite matmarknader kanske, någon food challenge. Jag kommer inte att äta skorpioner och insekter som säljs här. Kan jag i alla fall säga. Vi får se vad det blir för spännande. Men jag ska försöka göra mitt bästa för att ni ska få ta del av lite grann av vad vi hittar på här under de här veckorna. Men nu blir det lunch. Magen måste ha mat och kroppen lika så. Annars så blir man måste bli en människa igen.
Jag måste ta tillfället i akt och säga det att Sebastian är i någon form av socialt unikum. Och jag har sagt det förut, men jag kan ju säga det igen nu in front of the camera. Att det spelar ingen roll vart vi är någonstans. Så dras människor och djur och barn till han som flugor till bajs. Det är otroligt. När vi flyttade till en helt annan sida av stan. Jag tränar på ett gym i en månad. Eller på vårt nya hemmagym i en månad. Inte en kotte har sagt någonting till mig, så jag måste ha ett fruktansvärt resting bitch face. Han är där typ ett pass. Och när vi kommer dit på helgen, då är det fist bumps med var och varannan kotte. Så han har liksom redan etablerat nya kontakter. Och det här är då andra dagen på det här hotellet. Och personalen, de är överlyckliga att se han. Och det är liksom morning brother, big boss, och så är det fist bumps. Så det står härliga till. Så ja, jag har gift mig med en otroligt eftertraktad man på alla plan. Och det tackar man inte nej till. Så att, ja, men jag förblir i alla fall solo när det kommer till vänskapskretsen här i Thailand i alla fall. Men det är bra med kontakter, för vi får oftast väldigt bra deals på väldigt mycket tack vare det här. Det finns ju ingen som får så bra erbjudande som du. Vare sig vi ska handla mat eller handla grejer, så att ja, kul är det i alla fall. Ja. Jag som är ett Pepsi Max-fan, eller jag som är ett Pepsi Max-torsk, kan i alla fall säga att Thailands Pepsi Max är inte samma som Sverige. Så att, jag är ledsen att behöva säga det, men det är liksom Cola Light eller Cola Zero som gäller när vi är här. Jag fick höra av mina kära kollegor, jag tror att det var olika recept. Men de tog av och säger att det är vatten som gör skillnad. Du sa det. Det är spridda skurar kring varför den inte smakar lika. Så vad säger ni? Kan jag passa på att fråga då. Är det olika recept i olika länder på drickorna? Eller är det vattnet som spelar roll? Men jag kan säga det, för Pepsi Maxen smakar alltså skit. Så ja, hela den här semestern kommer ni bara se med Cola Light och Cola Zero. Stort negativt med Thailand i alla fall. Om vi ska hitta någonting negativt. För det är skitbra mat, det är bra priser, det är trevligt folk. Men de har ingen energidryck, så att det kommer ju gå. Koffeinintaget kommer inte vara i närheten av vad det är på hemmaplan i alla fall, men det kanske är bra. Vi får spana om vi hittar. Ibland finns det sådana typ Rockstar på 7-Eleven. Då brukar vi bunkra upp ett lager så ser man vad det är. Tills får vi klara oss utan. Vi dricker inte med kaffe, men jag får dricka kaffe. Eller väldigt lite. Det står zero sugar på den. Så där då mina vänner, då är mötet avklarat och lite mer jobbpepprat och det är dags att testa den här lilla rackan. Lyckades ju hitta Red Bull med smak utan socker och jag kan inte läsa på thai så jag vet inte hur mycket koffein det är, men den är godkänd, men den är inte, alltså den var inte god. Den duger i krig som man säger. Det ska vara black currant smak, men jag kan säga att det slår igenom med Red Bull och känns lite grann så att man är skadad, att det är groggvirke. Jag behöver inte säga mer än så. Men ja, helt okej. Jag ska svepa den här nu, sen är det poolen och solen en stund. Sen gör vi nog kväll för idag. Så med de orden i solen från poolen så tänker jag att vi tar och rundar av den här videon. Hoppas ni tyckte det var kul att se lite grann vart vi bor, resan hit och hur vi har det. Hoppas ni tyckte det var kul i alla fall att se resan hit, hur vi har det och första dagarna. Inte så mycket som har hänt hittills. Som sagt, Sebastian är väldigt trött fortfarande så att det har blivit lugnt. Men tur för mig, för jag har haft en effektiv dag. Både igår och idag med mycket jobb avbetat och ja, ta en break så här i solen och få in någon timme solsken istället för att vara ute i regn och rusk och slask och snö hemma. Det tackar man inte nej till.
Men det här med att vlogga är ju någonting som är nytt för mig. Så att det handlar om att få in det till en vana. Att plocka upp kameran och faktiskt få med mycket av dagarna också. Så jag ska göra mitt bästa för att få in mer sånt här material under resan. Får vi se hur mycket vi betar av helt enkelt. Det är ju för er som jag gör det här. Så att är det någon som har något önskemål på vad ni vill se framöver och så vidare, så låt mig veta. Det är alltid spännande. Ni som har tittat så här långt, tusen tack för att ni har tagit er tid och orken och spana in vad 17 det är jag håller på med. Gilla, prenumerera och så vidare. Det här har ni säkert bättre koll på. Jag, ni som hänger ändå här på YouTube, om ni har sett så här långt, så jag tänker att vi skiter i allt sånt. Jag hoppas på att ni är flera som vill hänga med och kika lite mer på vad jag gör. Vi ska ju som sagt vara här i en vecka. Sen beger vi oss vidare till ett annat ställe. Så att tanken är väl att jag i alla fall ska filma det åtminstone. Så vi får se vart vi förflyttar oss någonstans och vart vi hamnar. Och lite äventyr vi gör och så vidare. Med det sagt, jag ska sluta pladdra och njuta av sista timmarna i solen. Det kommer bli en lugn kväll. Vi går och käkar någonstans och handlar lite grann så att vi har grejer på rummet. Så att det blir inte så mycket roligt mer att se idag. Men vi ses i nästa video förhoppningsvis. Så tusen tack för att ni har kikat och hoppas ni har en magisk dag där hemma i Sverige. När ni än får titta på den här videon, det återstår att se. Kanske blir någon gång nästa år eller så. Hur som helst, nog pratat från undertecknad. Ha det bäst.